generation 1, i generation 4 och det här. eFuel TV, presented by eFuel. eFuel TV. Hej kära tittare och välkomna åter till ytterligare ett avsnitt med eFuel TV. Hörrni, idag är vi på plats i Göteborg. Vi är på besök hos inga mindre än Amp Society. Med mig, eller jag är med dig kanske, eftersom jag är här. Nämen. Henrik Friis, jättekul att få komma och besöka er. Du ska få berätta lite mer om själva uppsättningen och installationen av det här. Men först hörni, så ska vi göra en liten djupdykning på funktionerna. Och det ska vi hoppa tillbaka till Stockholmsstudion för att göra. Häng med! Här med Daniel Gustafsson från Amp Society. Vår nya leverantör utav detta fantastiska system som vi ska gå igenom idag och prata lite närmare om. Fastigheterna, BRF-erna, samfälligheterna, vad har vi, köpcentrum, alla som har en större parkering. Så Daniel, berätta lite. Amp Society, vilka är ni? Vilka är vi? Jo, men vi har gjort det här i ganska lång tid. Det här är 50 generationens laddsystem som vi bygger i det här balkformatet. Det är helt nytt. Det finns egentligen ingenting som vi har ärvt från de gamla systemen. Det är ett modulärt laddsystem där vi har färdiga kablage i balkarna. Sitter färdiga charge pods som man bara klickar i vårt färdiga kablage. Syftet är att det ska vara enkelt, det ska gå snabbt och du ska ha ett så avancerat system som bara möjligt. Utan att det landar på elektrikern att göra allting. Raka väggar, raka längor. Ja. Då är det här balksystemet alldeles perfekt. Medan däremot ska du kanske ha en lösning på bara 3 uttag. Ja, då kanske vi inte börjar här. Vad sätter ni egentligen för miniminivå på när det börjar bli intressant? Ja, men jag skulle säga under 7. Då börjar man få betala premium egentligen. Sen finns det de som kan tänka sig att installera färre och har en utbyggnad i tanke. Men ni löser också en till grej. Och det är ju det här momentet, det förbaskade momentet med grävning. Hur gör man när man ska installera ett Amp Society-system utomhus med er? Det är inte jättesvårt. Vi gör det så pass enkelt i och med att vi har en central enhet som vi matar med 63 eller upp till 63 ampere. Så ligger allt kablage i själva balksystemet. Och då monteras balksystemet på stolpar. Stolparna kan man, om man absolut vill, gräva ner fundament för. Man måste inte det, utan man kan också sätta i markskruv eller markspjut. Och på så vis så monterar man egentligen markspjut på varje parkering och sätter dit stolparna och sen monterar man hela balksystemet ungefär som en fönsterbänkskanal. Ja. Och sen har vi färdigt kablage som man lägger i balkarna, lägger i alla chargepods och sen är det liksom färdigt. Och tid hos kund. Jämfört med att gräva 20 uttag, det kanske tar en hel vecka att gräva, sätta fundament, återställa, asfaltera. 20 uttag med markskruv, det är en arbetsdag. Så har man monterat det färdigt. Så väldigt lite liksom flytta bilar och låta kunder göra det omständigt för kunderna egentligen och allokera hela parkeringen. Du säger att kablaget ingår. Det betyder ju då att som installatör och återförsäljare av ert system så behöver man alltså inte köpa eget kablage. Precis, man köper ett färdigt system. Så att, till den här så sitter även en smart-hub. Det är där vi matar strömmen. Det är också där datorn sitter som styr hela laddsystemet. Den behöver elektrikern ansluta med en huvudledning. Upp till 63 ampere. Går bra att dra ner om man skulle behöva. Och det är egentligen den enda kabeln som elektrikern behöver både installera och koppla in. Allt annat kablage i själva balken är färdigt. Så en matarkabel, resten ingår? Ja. Det är ju väldigt smidigt. Det tycker vi om. Och bara endast en inkoppling. För man får också tänka på att det är det som tar tid. Skala, koppla in alla kablar. Det är bara en. Finns det, vi kan ju prata här, lastbalansering för det första. Kö, vippade platser. Hur fungerar det? Ja, men vi har lastbalansering. Vi har dynamisk lokal lastbalansering med en energimätare mot fastigheten.
Sen har vi också 2 olika varianter av lastbalansering mellan uttag. Och den ena är byggd för att ladda bilar så snabbt som möjligt. Det vill säga vi laddar alla bilar alltid med full effekt. Och sen flyttar vi effekten mellan bilarna. För då kan vi ladda bilarna effektivt. Och de kan laddas i ett prioritetssystem som datorn räknar ut. Då. Vilken bil har fått stå och vänta väldigt länge, då prioriterar den bilen. Sen har vi ett annat system där vi kan ladda många bilar samtidigt. Och då laddar man ju såklart långsammare. Men om man vill sprida ut effekten, man har många bilar och alla vill ha effekt samtidigt, så kan vi göra det också. Vad har man för längder att spela på egentligen? Ja, men vi har balkar som egentligen, man kan säga så här, den sträcker sig mellan 2,30 upp till 4,10. Däremellan har vi balkar för att täcka in alla de här. Det finns justermån i respektive artikel. Så att en artikel som är gjord för en plats som är 2,50 har justermån från 2,40 till 2,70. Så att även om jag har ett gäng olika platser och de är 2,50, 2,55, 2,45, så finns justermånen. Det är samma artikel hela tiden mellan de spannen. Det vill säga, när du är ute på plats och inser att hoppsan, det var inte standard 2,50 på varje parkeringsplats, så går det att justera. Du behöver inte tänka på någonting innan. Nej, precis. Här under har vi ju en monteringsräls. Och här monterar man då de olika typerna av fästena för det här. Så att, berätta lite, vad har vi för alternativ att sätta här? Ja, men på den här konsolen då, som man skjuter in balkarna på, så har man antingen monterat en stolpe med en bracket som sitter här under, eller ett väggfäste som är en 90 graders vinkel då på baksidan. Just det. Och justermånen som man har här, dels så har man ju 2 cm i djupled, så att om stolparna har hamnat lite så här så kan jag justera det med hjälp av den här bracketen. Jag kan också justera den i sidled. Bultarna som sitter här ligger på ett skensystem, så jag kan skjuta hela konsolen ungefär 15 cm i sidled. Det är också väldigt smidigt, men det betyder att det är en och samma balklösning oavsett du ska montera på stolpe eller på vägg. Sen så har vi standard typ 2-uttag, 2 stycken. 2 stycken, eller en stycken om man eller vill en det. stycken. Chocoadapter, Ja. Det här är ju då om man vill ha möjlighet att köra motorvärmare ur systemet. Precis, motorvärmare, dammsugare, allt möjligt. Ett av våra eminenta laddkablar här som jag tänkte koppla in. Så vi återigen aktiverar. Det gick ju direkt, jättebra, QR-koden. Ja, men systemet är ju kompatibelt med OCPP 1.6. 2.0.1 funkar också. Så att operatören som har laddtjänsten på kunden, om man har en laddtjänst, skickar in QR-koden i displayen. Kunden kommer scanna QR-koden med den appen som man har för laddtjänsten och starta laddning därifrån. Eller använda RFID-tagg. Det går lika bra. Och då blippar man här och så startar en laddning. Du kan montera den på vägg eller på stolpar och så vidare. Men hur gör vi det här? Och då är det ju så att det finns och vad heter systemet? Det heter AMP Studio, där du visuellt kan rita upp balksystemet med kontexten, med parkeringsplatser, träd, hus, alltihopa. Den kommer då räkna ut exakt vilka produkter du behöver köpa för att bygga det här systemet då. Systemet säger då till dig, det här är artiklarna du ska ha. Vilket blir ditt beställningsunderlag och ditt i sin tur offertunderlag till kunden. Precis. Du kan visa kunden hur så här kommer det se ut när det är klart. Och du får också en byggritning på systemet. Så du vet i vilken ordning du ska sätta balkarna för att det ska vara på rätt ställe. Vi kommer ha en så kallad AMP Master, en person eller flera som är direkt utbildade och certifierade hos AMP Society. För att kunna hjälpa er 100% hela vägen ut med den här ritningen så att ni får ett konkret underlag att ta med er ut till kunden. Och nu när vi har sett hur man projekterar ett system med AMP Studio, då är det ju faktiskt dags för verkligheten. Och den ritningen, byggritningen ni får med er från oss, från AMP Studio, den tar ni med ut på fält. Och Henrik, kan inte du berätta lite, vad gör man då? Så att hela systemet, har ni ju lärt er, är modulbaserat. Så det finns egentligen bara 3 stycken huvudkomponenter. Det är en laddcentral, det är balkar där kabeln är fördragen och det är chargepoddar där själva laddningen sker. Är man inne i ett parkeringsgarage, då använder man ju med fördel ett stolpfäste
som skruvas ner i betongen på lämpligt sätt. I lös mark så rekommenderar vi ju till exempel stolpskruv eller markspjut. Sådana gillar jag personligen då. Ja. Det gör ju hela det här systemet blir så enkelt att installera för att det är ingen grävning av kabel mellan ladduttagen utan det är bara en matarkabel. Och sen så med hjälp av markskruv så etablerar man ju 20-30 uttag väldigt snabbt faktiskt. 2,5 meter ungefär Ja. per parkeringsyta, 20-30 uttag. Hur mycket kostar det för din grävning att göra? Tänk om du slapp den. Och sen så har du stolparna och de är ju levererade på överlängd. Så att beroende på hur markens förutsättningar är då, så man sätter alla stolparna på rätt avstånd och sen så med ett lodsnöre så markerar man ju och drar av de stolparna. Det låter oerhört tillfredsställande ska jag säga. Ja, Precis, för du vill ju ha anläggningen perfekt rakt om. såklart. Ja. Och när du har gjort det, då är det 4 stycken skruv och så skruvar du fast monteringskonsolen. Och då har du ett antal stolpar, du har satt laddcentralen på liknande sätt, kopplat in strömmen. Så allting kommer med färdiga kontaktdon. De sitter med snabbfästen så att man sätter ner dem på sin rätta position och då är de ju fixerade på rätt höjd. Och då är det bara att avsluta med att sätta dit chargepotten. Och den har vi ju faktiskt här. Ja, Ska du få... precis. Väger inte med en vanlig laddbox. Nej. Och även den här då är ju, i och med att vi har så mycket justermån så är det liksom lite överlapp på alla kåpor. Så att man sätter ner den i rätt läge, trycker dit den. Och sen så låser man förstås med skruvar under då för att avsluta. Och nu står vi vid generation 5. Vad är det elektrikern behöver tänka på när man sätter upp den här? Ja. Laddcentralen levereras ju precis som den ser ut här från oss. Det är en del som ingår i balken faktiskt, så att den sitter på de stolparna som vi nyss satte upp. Så det enda elektrikern behöver tänka på är att koppla in strömmen som då kan vara upp till 63 ampere. Och i de allra flesta fall så vill man också koppla in fast internet. Och den kopplar man in vid vanporten. Det är det enda, allt annat är färdigkopplat. Och är det första gången man startar upp så ska man också driftsätta. Då kommer det visas QR-koder så att man snabbt kommer in i rätt användargränssnitt med rätt lösenord och så. Den är uppstartsekvens. Precis. Yes. Och det enda elektrikern behöver göra då, det är att i snabbvalsmeny välja vilken laddoperatör den ska kopplas till. Då gör han det och trycker spara. Så kommer den starta upp och då är den färdigkonfigurerad och uppkopplad mot den laddoperatören som man vill vara kopplad till. Och det ser vi hur den vältajmat då blev här. Ja. Uttag 5 och 6, anslut bil, Precis. RFID-blipp, mycket Jajamän. tydlig ikon. Jajamän. Pris hittar du, appen står här. Och det Precis. betyder ju då att nu har en CPO valts och tagit kontroll över det här laddsystemet. Det är en laddoperatördstjänst och där bestäms ju priserna. Ja. Så det är ingenting du behöver bry dig om det är inte så att du har haft med dig i din upphandling såklart. Här under. En kabelhållare. Jajamän. Det är våran chargehook som den kan man eftermontera. Så den behöver man inte ha tänkt på i förväg. Skjuts in från sidan, låses med en skruv. Och det är ju framförallt, antingen om man har långa sladdar som man vill hänga upp, men också väldigt vanligt när man vill ha fasta sladdar, så har vi stöd för att låsa permanent sladden så att den inte blir stulen. Och sen så är det då bara ett fäste för laddsladden. Och sen så ser jag ett tillbehör till. Och det är kanske inte så många av er har tänkt på. Men det är precis som kabelkroken någonting som monteras direkt på den här balkrälsen under då. Och det är den här LED-slingan. Just det. Och det är ju ett tillbehör som i alla fall jag uppskattar väldigt mycket om du har en parkering utomhus. För det första så är det ju snyggt. Det är Men jättesnyggt. funktionellt. Och utomhus, snyggt. Men det är ju verkligen i parkeringsgaragen den gör stor nytta. När den här rälsen som vi har kollat på här, den här balklösningen är installerad på stolpe, det har vi gått igenom, så pratade jag och Daniel också lite om hur det ser ut när man installerar den på vägg. Ja. Och det har vi ju föredömligt här borta. Jajamän, stämmer. Lång förflyttning. De här väggfästena, på samma sätt som vi har på stolpfästet, det är ju glidplattor. Så vi har väldigt mycket justermån. För det vet ju alla i den här branschen att väggarna är ju sällan raka. Så att då kan man montera det med lite lagom luft mot väggen då för att ta ut ojämnheter. 1518. Ja. Hur ställer ni er till det? Jajamän, vi har fullt stöd för ISO 1518-2. Vi kör autocharge idag. Vilket vi har ju de klassiska sätten att starta laddning med RFID, med QR-kod som CPO:n kan ladda ner och visa i uttaget. Men nu det senaste med autocharge som är ju en enorm lättnad för elbilsägare. För de bilarna som stödjer det så är det ju där
Tesla alltid har varit. Du stoppar bara i sladden och så drar laddningen igång och debiteras Precis. på rätt konto. Så det har vi fullt stöd för. Det är så otroligt kul att få vara här och se det här systemet i verkligheten. Och apropå verkligheten, nu står vi ju faktiskt i eran labb- och verkstadsmiljö här. Systemet sitter ju ute på gatan också. Jajamän. Mitten av aprildag. Och nu ska vi demonstrera hur det funkar i verkligheten. Så Precis. du kan väl bara visa, hur gör man? Ja, det här är ett typiskt exempel med autocharge. ISO 1518. Ta bara sladden, stoppar i den. Sen drar laddningen igång och du kan bara gå. Allting är verifierat och klart. Enkelt. Mycket enkelt. Hörrni, jag tror vi summerar det här som enkelt, roligt, relevant, driftsäkert. Skitbra system helt enkelt. Vi ses igen i nästa avsnitt med eFuel TV.